Vad har du varit och skaffat? Jag har fått för lång och trogen tjänst. Hur ska jag jobba med du? Jag talar alla sorter. Vi kan spela tillbaka, va? Har du fått den? Det första klippet från 91 är på nyårsdagen. På eftermiddagen när vi åt middag hos mormor och morfar i Villa Solkullen. Man ringde till Astrid och ihop med henne så det var inga problem. Nej. Och det var jättekäckt faktiskt. Ja, det var det. Det sa ju jag. Vi kan inte ungdomshemmet, sa jag. Massor av saker att göra. Det är lugnare, det är mer avspänt att prata sådär. Men det är lika mycket att göra. Man har knappast någon kväll i. Nu ska vi Var var hon igår? Ja, det står gulligt. Då kom han i fasaden. Ja. Nej, Karin hade nog gått lite tidigare så. Så var det jag hade. Det skulle du ha filmat. Jag är så förkyld. Du är förkyld också, det är så många som är förkylda. Hur det till julkalaserna filma också? Ja, det är nytt att hänga på dem så det... Jag ser det nytt. Det är premiär idag. Så det värsta är att det är hur vad jag säger och det... Jag ser det. Ja. Gunhild Fager, morfars syster, kom på besök. Och Håkan var där också. Du kan ha på mig då. Ja. Det var till hela familjen. Ja, du kan väl... Ska vi vänta? Jag kan vänta till Ja, jag kan skatt. vänta. Faster. Kan du sitta där? Nej, du kan lägga den på stolen då. Det gjorde inte bra. Nej. Jag hyr inte på det djuret, men det är bättre idag. Men På Bromma hade de ett dödsfall, men det var den pojken som har varit på vårdhemmet. Hade dött i en förkylning. Han... Ja, vad hette han? Astas barnbarn. Vad hette han? Han var 50 år. Alltså såg han. Jag tänkte Det är på någon den som lilla. har... Nej, vet du. Gode Gud välsigne maten. Ja, varsågod då. Då vet du ungefär säkert. Ja, det var lite... Det är en nötknäckare som jag håller i. En sak som jag minns från Villa Solkullen är att vi byggde med sittdelarna och kuddarna i soffan. Byggde kryp in och grejer. Särskilt när jag hade tråkigt. Det är inte säkert att han håller sig på ett humör för han har inte fått upp portet. Alltså, jag tyckte vi gav honom mycket när mamma det hade gjorde vi dött. då. Ja, vi tog ju med oss rätt så mycket. Men... Alltså det fick han. Ja, han fick ju en hel del. Han fick ju det där riktigt gamla, den där väskan han hade när han kom. Ja, det fick Och han. så skorna och allt det där. Men jag vet inte om han kände det lite Genant, besvärande eller så. Ja, för Ja. att... Jag vet inte om det syns, men jag var ofta uttråkad vid sådana här tillfällen. Om det varit hemma hade jag kunnat springa iväg och fortsätta med något jag sysslar med. Men i sådana här situationer så hade man inte många valmöjligheter. Han gjorde inte så mycket av det i alla fall. Men, och så var det då den där tavlan som var inramad med som mamma fick från finska staten eller något så det var med. 91 fyllde jag 10 år. Och det här året har vi mycket videofilm från. Efter pappa fick en videokamera i slutet av förra året. När familjer skaffar en videokamera så brukar det bli så att de använder den mest första året. Sedan filmar de mindre och mindre och det slutar med att de bara använder den vid särskilda tillfällen. Eller inte alls. Så jag har väldigt mycket film från 91, men inte så mycket från de andra åren. Förutom när jag själv började använda videokameran senare. Idag är det kanske lite annorlunda när folk kan filma med mobilen. Vilket nog gör att folk samlar på sig mer film i vardagen än när jag växte upp. Men eftersom jag har så mycket filmmaterial från 91 kommer den här delen bli mycket filmvisning. Så risken är att det här kan bli ett segt avsnitt av min biografi för många. Eftersom videofilm, även om det låter intressant i teorin, i praktiken är allt för vardagligt, långsamt och händelselöst. Jag upptäckte snabbt det här problemet första gången jag provade att arbeta biografiskt. Eftersom de äldsta filmerna började i slutet av 1990 så tänkte jag börja med en biografi där. Så jag kan ta tillvara på så mycket videomaterial som möjligt. Men dramaturgiskt blev det väldigt svårt. Jag har upptäckt att det bästa stället att börja berätta min berättelse, till den grad jag har något av intresse att berätta, är 96, alternativt 94.
Så 1991 är 3 år för tidigt. Med andra ord är det inte mycket som händer de här åren. Men det är just därför jag vill göra den här typen av icke-dramaturgiskt projekt. Där jag bara pratar om varje år i mitt liv, oavsett hur ointressant det är. Bara för att kunna bevara och ge kontext till så mycket tidsmaterial som möjligt. Så att när jag gör den dramaturgiska versionen så behöver jag inte oroa mig för att klippa bort massa saker. Då det redan bevarats i det här projektet. Så jag kan fokusera på berättelsen och det väsentliga istället. Det betyder inte att jag bevarar allt. Jag har över 4 timmars material från 1991. Men har inte ens importerat allt i digital form. För mycket är av ointresse även för mig. Det som är av mest intresse är de människor jag känner eller kände, hörs och syns tydligt. Och platser och hus som inte ser likadana ut längre. Det som brukar gå bort är film på folk som åker skidor eller badar. Särskilt när närbilder saknas. Och närbilder saknas ofta. Samt långa klipp på små barn eller folksamlingar. Även saker som närbilder på blommor och djur och annat mina föräldrar tagit på. Det första som händer varje år är att jag fyller år. Jag må han leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva. Ja han lever ut i 100 år. Och den är han, Andreas. Gratulerar. 10 år. Det var en låda där ju, Andreas. Vem på namnet? Just det, jag fick den specialkontrollen den gången. Det är verkligen. Jag undrar varför jag såg så skeptisk ut till maten på brickan. Såg ut som godis. Först kom Ingvars familj med Anders och Therese. Ja. Du Andreas, du har klarat med gubbe. Det första Anders frågar är om jag klarat någon mer boss på Mega Man 2. Sista gången vi sågs var på juldagen, då han hela tiden ville spela det ninja-spelet han fick. Så nu är han intresserad av Mega Man 2 helt plötsligt. Så sola är nu. Hej. Inga andra som har kommit. Ja, jag såg det skorna redan. En gång här. Jag tror det var fullt gångare när vi kom. Nej. Har ni köpt efter Willy? Har ni på den banan? Jag kollar på den banan. Här ser man ganska tydligt att han var rätt otålig av sig. Men jag vet inte vad det var det. Han hade inte den. Hade du inte den? Det var alla för väl då. Det var Anders som har valt ut den till dig. Just det, jag fick en Dino Riders och dem. Nu ska vi se vad tusen. Har du den? Nej. Jag fyllde 10 år i början på 91. Så mycket folk kom den dagen. Hej Andreas. Ja, det får göra då. Det är inte noga. Jag hade nära att studera. 10 år. Va? Hej, är du här? Det var väl. Hej då. Hej. Vad fin du är då. Mamma, Jag såg att du är så gammal, Andreas. Vi har gått. Har du hela vägen? Både mor och farföräldrarna kom. Så det är ganska bra material att introducera närmaste släkten. Bara Håkan, Katrin och familjen Andersson var inte med den gången. Och så titta i oss. Titta alla fackorna. Gå inte vägen nu när filmen. Alla fackorna. Jag är lite noga att gå in. Just det, där fick jag min plånbok. Som jag använder fortfarande. jag trodde att det var lite som det. Kommer du ensam? Nej, de skulle inte höra. Var är du någonstans då? Erik kom i förväg. Innan resten av familjen Adolfsson. Grattis på 10-årsdagen. Vad är det? Vad är det?
Och det redan. Ja, må han leva. Ja, må han leva. Du får gå in lite innan så vi kan komma in när vi gör. Anders är ganska lik Samuel. Hej Anders! Hej då! Stor du har blivit då. För 10 år du med va? Nej, Ja, du blir 10 år. Det är sånt där sätt att sitta i va? Förlossningsstol. Jag har inte hälsat men Vi tar varandra hemma. det är söta för jag gör det. Vad var det? Pausa bara. Vi spelade DuckTales där, låter det som. Undrar vem vi hade lånat det av. Sandra var väl 11 år där. Och Maria skulle snart fylla 14. Maria sitter med de vuxna, ja. Måste jag gå ner? Jag vill inte vara längre så sa vi att han mår inte bra så han får gå ner i källaren. Så han gick ner och så kommer upp. Han hade bara tagit åt sig skägget. Han hade någon rygg där. Så säger han, har det varit några tomtar? Så sätter de andra. Där berättar Jalle vad Anders gjorde när han var tomte. Så jag berättade om i förra delen. Ja, olika som experiment då. Mitt rum. Den taklampan minns jag nu när jag ser den. Det är Else, Britt och Ingela. Han är nästan livsfarlig. Han är aktad mycket liksom. Alltså han är livsfarlig. Där när mormor och farmor pratar om att han är livsfarlig. Det är pappa och videokameran de syftar på. Folk vill inte bli filmade, vilket är lite tråkigt. Han hör igen. Det får nästan vara livsfarlig. Men det är roligt att gå på läger så det kan vara svårare med sig. Och så de här båda. Ja. Det är gott med kaffegodis. Är det så att korta lite bara eller? Det är musik med hela, ja detta är en halvtimme de här. Rosmarie, det är inte mycket att vi vill se han på TV. Jag får det dokumenterat nu då. Ja. Vi hade fått låna Ingvars familjs VHS-spelare här. Jag minns inte varför, men kanske för att barnen skulle ha något att se på kalaset. Vi fick också låna videoband med tecknade serier som Ankliv och Räddningspatrullen de hade bandat. Så vi hade fortfarande ingen VHS här, men jag tror vi skaffade en senare samma år. Det här var innan Ingvar och Rosmarie hade skilt sig. Jag vet inte exakt när de skilde sig, men det här är ett av de få klipp vi har på Rosmarie. Var det ljuset i ett nötskal. Sen eftermiddag. Det räcker det. Filmar i brasan. Kent hade lite problem med att ställa in datum i början. Så det ska egentligen stå 1991, inte 1990. Pappa tog med kameran och filmade en del grejer själv, som stormigt hav i början av januari när det blåste. Bland annat på Styrsöhallsvik där han växte upp, och även Sandvik som inte bara är en båt men även en plats. Det var där farfars snipa låg på sommaren, som vi åkte ut med ibland. Och pappa tog även med kameran ut på sin arbetsplats, fiskefartyget. Men jag kommer inte visa de filmerna här, eftersom det inte har att göra med mitt liv exakt. Jag ska försöka göra något annat med dem.
Sedan hade jag barnkalas där jag bjudit alla killarna i klassen. Eftersom det var så få tjejer i klassen blev det mest att de bara hamnade i ett hörn för sig om de blev bjudna. Joel är med också. Jag har inga vindrör. Vad gör du? Kolla här. Kolla nu. Jag står och filmar med skiten. Vem är det som bankar? Fast man känner dig. De är som man. Jag ska kolla på det här. Vad är det? Du skakar. Nej. Nej. Det är konstigt att filmar. För vilket blod. Lever vill du ha? Jag vill ha mig också. Alla vill ha Det gick ju rosa. för bara. Nej, jag får inte skita. Vi bara indianer. Ja, bara. Vi får liva tillbaka på. Levi och Magnus, hur var sådana som Har du fått saft allihopa eller? Nej, jag har Vad är Emil vill ha för? Har vi samma låt som förut nu? Ja, fast de är diskade. Nej, jag är lite glad. Jag hade inte glad. Och jag med. Jag är nog inte samma. Jag hade lite glad. Jag hade lite. Det kunde man. Det är ju skitroligt. Eventually it's in the egg. Det är en buske eller? Kan jag ta en väska? Jag kan ta nu. Ja! Det är väl fotare va? I februari var vi på familjeläger med några andra i Norge och åkte skidor. Har du åkt på det? Mina stavar också uppe på tre. Ja. Pappa då? Alltså nya glassare. Vill du se hur glassen är? Gärna dig. Göra det. Ja, jag hann inte. Jag trodde att du kom. Jag kan göra om. Det tror jag säkert att du kan. Jag kan göra om om du vill. Den ungen till höger kröp så långsamt upp för backen att jag aldrig fick åkt. Jag lärde mig aldrig åka skidor. Mina föräldrar tjatade på mig att testa, men jag var aldrig särskilt intresserad. Så jag återgick till att åka pulka istället. Jag var inte så förtjust i att vara där överhuvudtaget.
Det är roligt i Norge, Andreas. Nej. Det är jätteskoj. Nej, det är inte roligt att åka hem. Det är torsdag. Det är torsdag. Här försöker jag göra egen milkshake, bananchocka, som vi läst om i någon broschyr. Visa hur det ska bli. Så här. Det ska bli. Jag minns inte var vi fick den broschyren eller var vi hade varit. Visa alla. Visa alla nu. Alla 6. Det räcker ju. Det är bra att vara hemma. Bara denna. Jag säger att det är bra att vara hemma, men detta kan inte vara direkt efter vi kom hem från Norge. För det här är 2 veckor senare enligt datumet. Men jag gick säkert och tänkte på det fortfarande. Hur trist det var att vara i Norge en vecka typ. Och milkshake-broschyren kanske kom därifrån också. Denna. Ja, det räcker ju. Jag var hemsjuk alltså. Kom hit igen, Joel. Joel, ta väck det. Ja, ta väck det. Du kommer hit med det. Du sa ju det. Ja, jag sa det, men det ville han inte. Lägg det på spisen. Ja, det är bra. Börja med mig. Kolla här nu. Undrar om det är jag som har ritat teckningar i bakgrunden. Får den. Så. När jag slickar skeden så försökte jag göra som pappa brukar göra. Ställ inte i det nu. Och flyger. Jag vill ha en här, en här. Och ta resten nu. Och så. Och du tog det fel håll. Sug på den där. Och så böjde den lite. Väldigt vad storebror jag var då. Här gick jag fortfarande i 3:an och var en av de längsta i klassen. Och vi skulle börja spela basket i gymnastiken. Och jag var rätt dålig på gympa. Tror aldrig jag fick i den bollen. Men så sa min pappa att du är lång så det kommer gå bra. Sen tar du bollen lätt över Daniel och de andra korta pojkarna i klassen. Daniel var liksom klassens idrottskille. Så jag började undra om pappa hade en skev verklighetsbild när det kom till mina talanger. Han brukade säga att jag kan göra vad som helst bara jag vill. Vilket jag inte höll med om och tyckte lät konstigt. Men även om det hade varit sant så var det inte mycket jag ville ändå. Jag minns att en gång så passade någon bollen åt mig och jag sparkade den rakt upp på en taklampa med galler så det bara lät i hela salen. Daniel och de andra låg på marken och gapskrattade. Jag tror att det var sådana saker som fick folk att börja kalla mig för Stig Helmer. Blir det smasken nu då? Masken. Blir det smasken säger jag. Ja, jag vill smaka. Är det säkert det? Jag hade som sagt börjat prenumerera på Nintendo-magasinet i slutet av förra året. Förutom spelrecensioner, smygtittar och annat så hade de dåliga serier baserade på Zelda och Mario-spelen. Mario-serierna kunde vara särskilt kassa. Men jag gillade varje gång Shy Guy var med. Eller Sugai som jag kallar honom. Min favoritfiende från Super Mario 2. Fast jag gillade Bowser också. Som med de andra Mario-spelen. Vi brukade typ välja favoritboss från varje nytt Super Mario eller Mega Man-spel. Och i Super Mario så var min favorit Bowser, slutbossen. Medan mina kompisar fick välja mellan Koopa-barnen. Man fick bara ha en favorit var, som vi spelade om vi lekte att vi var de karaktärerna. Jag gillade ofta tuffa karaktärer, som gärna såg ut som drakar eller tyrannosaurier. Jag tyckte dinosaurier såg coolare ut än människor, och önskade att människor kunde se lite mer ut som dinosaurier. Fast Bowser är egentligen inte en drake, han är en slags monstersköldpadda. Metroid-serierna kunde vara något intressant.
Men det var aldrig Samus Aran som var huvudkaraktären. Det var alltid Kapten N, the Game Master. Och de kunde inte rita moderhjärnan rätt heller. De spelen jag minns att jag spelade, förutom de som jag redan nämnt, var Fester's Quest, Cobra Triangle, Kid Icarus, Life Force Salamander, Turtles 2 och Gremlins 2. Runt den här perioden kom även Snake Rattle and Roll ut. Och det spelet blev jag intresserad av från recensionerna i tidningen. Jag skulle gissa att jag hade sparat egna pengar till spelet. För det var varken jul eller min födelsedag. Och jag minns att första dagen jag spelade spelet så var Magnus Fager med. Och han tjatade på mig att få låna det över natten. Men jag ville inte låna ut det direkt när jag köpte. Men han tjatade och var så på att jag till slut gav med mig. Men jag tror min pappa hade stått och lyssnat. För när Magnus fick spelet och skulle gå så sa pappa nej. Och så fick jag tillbaka spelet direkt. Det var rätt skönt att pappa fattade beslutet. För jag ville egentligen inte låna ut spelet. Men jag kunde ha lite svårt att stå på mig. Jag gillar inte att göra folk besvikna. Och jag hade inte hårdnat tillräckligt ännu. Men jag förstår varför Magnus ville låna det. För det var ett väldigt roligt spel man kunde spela 2. Ett av mina favoriter. Men svårt. Det här var på påsk. Här firar vi påskafton hos grannarna. Familjen Olsson. Gunilla och Lars-Olof. Therese och Viktor. Jag minns att Therese gillade att berätta spökhistorier. Det här är söndagsskolans majtågning på ön. Från Missionskyrkan till SMU-gården. Som avslutar söndagsskolan varje år. Här ser man lite folk. Frida Höglund. Feber Jansson. Är det Magnus pappa? Samuels pappa med videokamera. Och vi spelar kula och boll med varann. Tänk snart är det sommarlov. Olof Jonsson sjunger. Det var Joel. Här hade min klass klätt ut oss till får. Förutom Levi som klätt ut sig till björn och började jaga oss. Carl Otto Karlsson är herden. Kom alla mina får, vad härligt i år, här får du lite att äta. Han var väl vår söndagsskollärare det året. Jag tror vi hade en ny söndagsskollärare varje år. De skiftade. Jag tyckte det kändes så fånigt att springa runt med det fårskyndet på ryggen. Jag visste inte hur jag skulle bete mig som får. Är det Bodil som sjunger där? Och Madeleine. Var är resten av Anders klass? Oj, oj, kommer björnen. In i follan nu, in i follan allesammans. In i follan, jag kom väck. Det är bäst
jag stänger det så jag inte kommer att ta det. Det var tur att det kom in. Nu måste jag gå lite efter Ulltott. Donsö sägs vara den rederitätaste platsen i världen. Och många av redarna har blivit rätt förmögna. Men trots det så hade de inga lyxvillor. Och några av dem tjänade som vaktmästare i kyrkan. Sidan namnet bara. Det är ditt älsklingsland. Nu idag är Ulltott mitt älsklingsland. För nu idag var det Ulltott som hade sprungit bort och gjort sig illa. Ja, då är han mitt älsklingsland. Men en annan gång kan det vara de andra. Ja, då är de mina älsklingsland. På så sätt får alla vara i min omsorg. Det är det som är det fina. Nu är jag så glad att jag har hittat Ulltott. Vi ska göra en härlig fest. Ge dem popcorn. Lite klipp från Liseberg. Vi var där med mormor och familjen Adolfsson på mors dag. Det var länge sedan jag var på Liseberg. Har inte varit där sedan 90-talet. Så det lär ju se annorlunda ut nu. Du behöver inte hålla in den rutan och bara trycker in den. Jaha. Och så trycker du sen när du slutar då. Det är mormor som filmar. Filmar inte nu va? Jag vet inte. Jag blinkar inte så det gör du nog inte. Nej, men jag tar in den. Det var den här fiskehålan här. Det har de inte hand för. Den hakade upp sig en gång så att bältena inte gick upp efter åkturen var över. Fick sitta i den och vänta rätt länge innan vi kom ut ur den. Tror det hände 93. Jag började nästan få lite panik. Georg och Erik. Den var kul. Sandra och Maria hade någon kompis med sig. Här står jag med några tomater som jag tror var en uppgift från skolan. Att vårda tomater eller något. Jag minns inte. Här är Joel med Julia Olsson, en av hans klasskamrater. Nej, jag har ingenting till det heller. Du kan sparka lite med Olof. Ja. Kan inte David få låna din lite? Familjen Andersson kom som vanligt på midsommar. Jag är med på vattenkrig jag också. Jag bjuder fienden på glass. Det var vattenpistoler som såg ut som glasstrutar och fotokameror. Dessa har det. Hur ska jag på första glassen? Ställ er upp i fienden.
Det är ingen riktig glass, Olof, ser du. Just det, bingo kunde man spela på text-tv på den tiden. Minns inte hur det gick till. Det var mycket klipp på Olof här som jag inte tar med. Pappa filmade nästan bara på honom. Gör inte så, han är inte zooma in. Ja, David, det är nu. Jag är perfekt. Jag är perfekt. Perfekt. Men det kommer skämmas för de här. Gör något vettigt istället. Här är jag. Nej, nu släcker jag ihop, för detta var ju så dumt. Så. Flö på er då. Här kommer något roligt. Flö på er, sa jag på den tiden. Flö. Doris spelar. Kan det vara bubbelbobbel? Man kan inte skjuta på henne, eller? Nej, nu får du göra det. Jag orkar inte jag. Oj, ja, Olof. Sen bodde jag i Olofs mormor och morfar några dagar. När föräldrarna var i Danmark med Doris och Torbjörn. Och det var runt den här perioden jag ibland hamnade i konflikt med mormor. Och konflikten var mormors hysteri som jag berättat om. Och min ovilja att spendera tid med mormor. Jag blev som sagt uttråkad lätt. Och ville ofta inte besöka mormor och särskilt inte bo där. För jag kunde liksom inte bygga med mitt Lego eller spela tv-spel och annat. Och det hela blev inte bättre av att mormor började fördöma tv-spel och annat. Som liksom var nytt och ovanligt. Så att det blev riktigt bråk. Jag vet att en gång slängde jag en leksaksbil i ansiktet på henne. Men det var nog något år tidigare. Och så tvingade min mamma mig att säga förlåt. Fast jag inte ångrade vad jag gjorde. Men efter det lugnade mormor ner sig en aning. Sedan har jag en minnesbild av att jag och mormor står och kastar ord mot varandra utanför ytterdörren till Villa Solkullen. När mina kompisar är med. Det var nog nästa sommar, för vi bodde hos mormor några dagar den sommaren med. Och den tredje saken jag minns var precis efter vi hade skaffat Super Nintendo nästa sommar. Och vi bodde hos mormor ännu en gång. Och jag tyckte inte om att det var så mörkt i rummet när jag skulle sova. Eftersom vi brukade ha tänt i badrummet hemma. Och då började mormor skylla på att det var tv-spelen som gjorde oss mörkrädda eller något. Det hade inget att göra med tv-spel. Men hon liksom avslöjade sig med vad hon gick och tänkte på. När hon sa sådana fördomsfulla saker. Så jag ville mindre och mindre ha att göra med Inga-Lisa. Sedan när föräldrarna kom hem igen så åkte vi ut till vårt nya favoritställe på Rävholmen som vi hittade året innan. Pappa åker iväg för att hämta familjen Andersson på Styrsö. Utten hette den båten. Ja. Såg du hur fort det gick ibland? Ja, det gick jättefort. Det var bra. Jag får då ta av mig dem nu. Ja. Och så tar jag på mig dem sen. I den första videokameran vi hade kunde det bli störande brus i ljudet. Som ibland förstörde vissa klipp. Pappa hade väldiga problem med det. Filmar du på mig? Filmar på handduken och på dig. Olof, vad är detta? Filmar på mig! Ja, jag gör så. Gör inte så på kamera, va? Gör du mot din kamera?
Ja, det är 2 V-tecken. Nej. Adjö. Och vi har döppat den i vår klinik. En gång till. Det var en dock. Det var en dock. Det var första gången jag testade cyklopet och grodfötterna. Och bara utan. Andrea. Du var alltid i mun. Jag bara sporta. Nej men David, lägg på! Han är inte farlig. David kunde typ skrika och bli rädd ibland för olika saker. Det var inte en engångsföreteelse. Det är intressant att få med det på film. För jag minns inte att han hade fler sådana reaktioner efter 91. Men innan hade han det flera gånger. Nej, jag spallar inte fötterna. Jag har svårt för det. Andreas? 1, 8, pappa. Ja. Jag ska... Grodorna simmar ju så. Ja. Grodorna simmar ju så. Bara titta lite på fötterna för det. Aha. 8. Jag är superhjälte. Har jag dig? Ja. Jag fångar en löjne. Filma på mig. Filma på mig, pappa. Ja, jag gör det. Superhjälte! Kolla nu! Han hoppar från ett högt berg! Wow! Jag är bäst! Där kommer Jello och Elsebritt med snipan. Nu ska jag åka dig på mig! Varför kommer ni inte förrän nu? Jag har jobbat. Ska ni vara här nu själva? Ja, det ska vi göra. Ja. Olof, ska du komma då? Kassan och Kent har. Ja. Kan du stå här? Har du badat? Ja. Ja. Ofrivilligt. Har du längtat efter morfar då? Ja, visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100:e år. Vänta, där har jag den leksaken fortfarande. Så man sköt iväg plan med en gummisnodd. Då hade jag den i minst 4 år innan den försvann. Minnet är inte särskilt pålitligt alltså. Det här är när David fyllde 9 år. Och det är ett av bara 3 filmklipp vi har från pappas uppväxthem på Styrsö. Tyvärr har vi ingen film eller foton på hur själva huset såg ut då. Alla foton är antingen svartvita från 60-talet eller tagna långt efter farfar sålde huset. Så det går inte att klippa in nyare filmklipp på huset eftersom fönsterkanterna är blåa. Så när jag visar foto på huset i de här videorna så har jag ändrat färgen i Photoshop. En sak som jag saknade när jag skulle börja arbeta biografiskt var film eller foton på utsidan av hus och byggnader som vi var i. Därför gick jag ut och filmade på olika byggnader och platser som jag kunde lägga in i serien. Men mycket har förändrats så jag kunde inte lägga in film på vissa byggnader jag filmat i efterhand. Så när jag visar foton eller filmklipp på byggnader och platser är chansen stor att de är tagna mycket senare. Här vill ha en böl. Ja. Jag tycker jag känner igen. En del är lite sådana i sina kommentarer. Okej, David fick 2 tennisbollar av oss. Så när Torbjörn säger den tycker jag känner igen så måste han syfta på bollen. Att det är en boll han och pappa spelat med. Jag trodde först att han menade Olofs intresse för bollar eller något. Men det lär ju varit nya bollar. Det bara var kallt tänkte jag. Ja, din boll ja. Det var de 2 jag hade när jag gjorde ett med mina 2 dubbelfel. Det är Olof. Oj! Så, upp med dig igen bara. Det är inga problem. Det var grejer det där. Där är jordgubbslandet i bakgrunden.
De hade en rätt stor trädgård. Inte kul att klippa allt det gräset. Jag minns att en gång när vi var i farfars trädgård, det kanske var den här gången, så slog jag iväg en tennisboll med racket som råkade träffa pappa rakt i sidan av huvudet. Och han rörde sig knappt. Järnhård. Sedan har jag mer kassettbandsmaterial från den här perioden. Jag nämnde till exempel i förra delen att jag ibland spelade in saker med min lillebror. Vilket jag inte har tagit med så mycket. Men vänta, det känns som en jordbävning. Här ute på Domsö. Hur valen skakar. Aj, mitt huvud. Nej, vad är detta? Åsa, mamma kom visst upp. Ja. Kan du hjälpa oss? Vad är detta för något? Vi råkar ramla ner. Ja, vi spolar in. Spolar in. Det var jätteroligt. Aj, vad jag fick ont. Men nu är det läggdags. Ja, då går vi in och lägger oss. Ja, då var äventyret slut. Jag och Samuel spelade också in saker 91 och lekte Kurtan och Arne från Kurt Olssons television som hade gått på tv i olika versioner sedan 87. Hänger i träd, fjällig och skalar gärna ekon. Konstigt. Ja, det låter precis som om det skulle vara en kotte. Men det ska väl inte du sitta och säga? Varför avstår du? Ni som inte hörde vad Nyström sa, till Kurt Olssons television i Göteborg. Och julen 90 hade Kurtan även haft julkalendern på tv. Fast vi låter inte som Kurt och Arne. Hela vad jobbig du är, Arne. Vad ska du se, Kurtan? Det måste vara bra att göra. Korkatakata. Ja, men nej, Arne. Nu är programmet slut här. Och tack för... Här är Kurtan igen och hej då. Jag heter Samuel, jag heter Kurtan. Där är del 4 av Kurtan och Arne. Det är som att undersöka ett stort hål. Så kolla Arne. Ja! Jag har lagt ner och spelar Arne. Här är Kurtan. Del 17. Och nu ska Arne, han glömde presentera sig. Nu ska Arne prestera sig. Jag heter Arne! Per och Cecilia var med en gång också. Och var Alfhild och Ortrud från Kurt Olsson. Och vem har sagt till Arne att Arne ska säga till dem att de ska börja? Men klockan är ju jättemycket och nu är 20 över. Det är som han i Ortrud, utan kom här nu bara du. Om damerna ursäktar får jag lov fråga vad ni håller på med. Ja, du gapar lagom det, för vi vet precis vem du är. Det är han. Det är Astas pojk. Ja, vi bodde på samma svale, så försök inte du. Kan jag få en enda syn i vädret? Ja, jag pratar. Om ni ska vara här får ni gå hem. Ja. Det kommer jag öppna. Kolla oss dörren! Ja, kolla mig dina, kom in igen! Jag ser det! Är det här en video? Nej, det är inte. Jag ser en video inte! Vad är det sjuka att jag får knappa på? Hallå! Är det här en video? Nej! Hallå! Vad håller ni på med? Är det sant? Tryck, Arne! Nej! Är det här en video? Det ska gå och köpa det så trevligt! Ja, det är liksom strax över knappt.
ibland hör man även mina föräldrar avbryta oss under inspelningarna av olika anledningar. Jag tror jag ska... Au, aj, mitt huvud! Aj, aj, aj! Men du... Jo, det var lagt sig. Jag är trött. Jag vill vara lite ljudlösare. Vi spelar in när vi kuttar någon. Jag har inte kapat så ändå. Nu är klockan 8:45 av 30. Ja. Här och pappa. Ska du höra? Nej, vad roligt det var. Han var lika med rymdligor. Leker vi att vi går till rymden med det? Ja, så går ni till rymdligott. Ja, fast vi är inte där hela tiden då. Ja. Jag ska vara på din. Jag ska på din. Vi ska äta nu. Ja, jag vet inte. Klockan är 12:30 och vi ska äta någon gång. Jag vet inte hur det ska vara. Jag går ner och äter. Sedan en gång så ville vi att pappa skulle filma oss när vi var Kurtan och Arne. Men allt blev förstört av brusljudet. Den flaskan och pinnen ska föreställa en filmkamera med stativ. Är du törstig? Nej. Alltså, hörru. Tyst! Du ska inte dricka ur kameran. Var det min cykel eller var det Joels cykel? Jag tyckte direkt om att bli filmad när pappa köpte kameran. Och tyckte det var kul och intressant att se mig själv på film. En del är likgiltiga eller tycker det är besvärligt att bli filmade redan som barn. Men jag ville synas. Vilket är intressant eftersom jag kunde vara tyst och blyg i sociala sammanhang. Jag hade en del konstiga smeknamn som jag inte minns hur de uppstod. David Patriksson kallade mig för Andiva ett tag. När jag tänker tillbaka på min barndom så är det framförallt 5 kompisar som jag associerar med min barndom. Och det är Per-Anders, Samuel, Per, David Patriksson och Therese Olsson. Men jag har ingen film på Therese Olsson och ingen på Per förrän 94. Samuel är den enda av de 5 som gick i min klass på låg- och mellanstadiet. En annan sak som jag och Samuel gjorde var att rita kråkor och skator en gång. Jag gillade kråkor av någon anledning. Kanske hade jag hört att Donsöborg kallades för kråkor. Så jag var kråkor och Samuel var skator. Men så gick hans pappa ut i trädgården och sköt några skator. Och när Samuel såg dem ligga döda på marken så blev han illamående typ. Och ville också vara kråkor istället. Det var runt den här perioden som Samuels familj flyttade ut ur Agges, sålde huset och bodde nere i Gärdet i ett nybyggt hus. Efter det flyttade folk från stan in till Agges och hade det som sommarhus. Jag har aldrig känt personerna som bott i grannhuset på andra sidan. Det har ibland också varit sommarhus tror jag. Även om de kanske är från Donsö. Samuels familj skaffade dessutom parabolantenn med satellitkanaler på deras tv. Så jag minns att vi hade sett den lilla sjöjungfrun på bio året innan. Och nu verkade den gå nästan varje dag på någon av de här satellitkanalerna. Det var väldigt annorlunda från kanal 1 och 2 som vi hade. Vi fick TV4 runt den här perioden också. Den kanalen var lite roligare. Samuel var precis som min kusin Anders rätt otålig och ville ha sin egen vilja igenom. Jag, Samuel och Marcus Tidjesa och någon mer lekte en gång. Vi lekte burkar bland annat. Och Tidjesa märkte också av Samuels behov av att få sin egen vilja fram. Vid ett annat tillfälle kom Olof Jonssons pappa och skällde ut mig och Samuel för något Samuel hade gjort mot Olof Jonsson. Han utnyttjade Olof på något sätt. Jag minns inte vad det var. Jag sa inte emot Samuel när han gjorde det, men jag visste att det inte kändes rätt. Så Samuel var inte alltid så lätt att umgås med. Så precis som med Per och Per-Anders hade jag en del problem med honom också. Jag minns en gång när vi lekte med Dino Riders hos Jesper. Han hade också Dino Riders leksaker. Och jag kröp upp för ryggen på en dinosaurie med en gubbe. Och jag tänkte inte att det var något konstigt med det. Men helt plötsligt börjar Samuel skälla på mig och säger: så löjligt leker inte vi med dina leksaker. Det här är utanför Villa Solkullen.
när Erik Adolfsson fyllde 6 år. Där är Maria och Sandra med Miriam, Brittingers dotter. Hon och Maria var kompisar. I det här filmklippet hade pappa tagit bort mikrofonen på kameran för han störde sig på brusljudet. Men det är bara det här klippet som inte har något ljud, så då kan jag kommentera istället. Där sitter Georg, morfar och Kent. Vem var det? Kan det vara Håkan? Håkan är Miriams lillebror som är med på den här bilden. Där kommer Inga och Brittinger, Miriams föräldrar. Ingela. Joel fick paket också. Den fyller nästan samtidigt. Väldigt vad färgglada kläder jag hade på den tiden. Jag minns att jag tyckte det var besvärligt att följa med till stan och köpa kläder. Här äter vi ostbågar på baksidan med stugan i bakgrunden. Det här är när vi var ute med Ingvars familj. Det är Therese som ropar. Där är Ingvar och Rosmarie. Det är en bubbelpool. Ja. Så som på jorden står mitt där. Det skett inte högt utan det är Man ser inte mycket emot just där. Sedan var det något också om att vi inte fick bada för en timme efter maten. För annars kunde vi få kramp. Jag slog upp det på nätet och tydligen är det en seglivad myt. Vi har massor med foton från Rävholmen. Här åker familjen Andersson till Styrsö med Jalle och Elsebritt. Här fikar vi på Rävholmen. Här äter David Patriksson med. Vi badade i en sjö när vi besökte familjen Andersson i Tranemo också. Det var helt okej att bada där också. Vi ligger att jag är helt kvar. Och nu doppar jag mig. Här är vi på Torne istället för på Rävholmen. Det var Per Anders familj som brukade åka dit. Så när jag följde med dem en gång så upptäckte jag det istället. Sedan föreslog jag till mina föräldrar att vi skulle åka dit några gånger. Ska jag dyka nu då? Ska jag sätta mig? Ska jag sätta mig på vatten då? Så ja. Sätt den nu då. Nu? Ja. Gick det? Han lär sig. Det här ja. Ja, jag vet inte vad du gjorde för något. Jo, det gjorde du. Filma mig! Filma mig nu! Ja. Ken, sakta ner! Det är mig de letar efter där. Just det, jag var med på Joels kalas och delade ut godis och annat åt dem. Jag minns att jag hittade på små tävlingar där vinnaren fick en påse. Och de som inte hade fått någon fick fortsätta med en ny tävling. Jag ville få dem att kämpa för godiset. Men de som var kvar på slutet klagade så mycket att jag bara gav dem godispåsarna till slut. Jag vet inte om det var just den här gången eller året efteråt. Smäller den. Alma dog den 22 augusti det här året på ålderdomshemmet. Men det har jag inget minne av. Varken begravning eller något annat. Jag minns egentligen ingenting av Alma. Jag minns mer av Hulda. Och den hösten började jag i 4:an
mellanstadiet på Donsö nya skola. Så nu var vi yngst på skolan igen. Dessutom utökades klassen med Vrångebor som pendlade till mellanstadiet på Donsö. Det var 7 Vrångebor som började i våran klass. 4 pojkar och 3 flickor. Lars Julin, Andreas Ström, Jenny Johansson, tvillingarna Sara och Jonas Nilsson, Erik Sjöberg och hans kusin Josefin Sjöberg. Och jag tror det var här mina klasskamrater började kalla mig för Karl Lund, eftersom det nu gick 2 Andreas i klassen. Min mamma visste redan vilka Jonas och Sara var, eftersom deras mamma kom från Donsö. Sara och Jonas är 5-or eller 4:e kusin med mig. Jag tror också att det var Jonas Nilsson som jag lärde känna först. Jonas Nilssons mormor bodde på Donsö, ganska nära Knaggens. Lars Julin är 6:a eller 5:e kusin med mig. De andra har jag inget nära släktband till. Jenny var inte uppväxt på Vrånge. Hon var nyinflyttad och var född någon annanstans. Ett hyfsat bra klassfoto där alla är med. Jag står inte på översta raden längre. De andra har vuxit om mig. Och vi fick Ulla-Britt Antonsson som klassföreståndare. Samma klassföreståndare som min mamma hade på mellanstadiet. Och även Håkan och Katrin. Hon kallades för Draken och hade rykte om sig att vara väldigt sträng. Men det tog något år innan det visade sig. I början var hon precis som andra lärare. Egentligen var hon inte jättesträng någonsin. Jag störde mig bara på henne några gånger. En gång när vi åkte skridskor på någon frusen sjö så blev jag så sur för jag kunde inte lära mig hur man åker. Så jag gick hem. Sedan dagen efter så sa Ulla-Britt, man går inte bara hem som du gjorde. Eller något i den stilen. Då var jag rätt sur på henne. Jag tänkte, vad spelar det för roll? Jag hatar skridskor. Men jag tror det var Magnus som sa att ena läraren vi hade i lekis var strängare. Vilket jag inte riktigt minns, men det är möjligt. Ulla-Britts specialitet var engelska om jag minns rätt. Och det var först i 4:an som vi började lära oss engelska på den tiden. Ulla-Britt blev intervjuad i Kust- och havinslaget 86. Gemenskapen mellan eleverna är ganska stor tycker jag. Vi har ju 4:an, 5:an, 6:an i den här skolan. Och de får leka tillsammans på rasterna. Det är ingen som säger att du får inte vara med och spela boll för du bara går i 4:an. Utan det går väldigt bra. Och det tycker jag är ett väldigt positivt drag. Om man jämför med landet i stort så tror jag att det är en relativt trygg miljö för ett barn att växa upp i. Nu har nya skolan byggts om så den ser lite annorlunda ut. Men som tur var tog jag ett foto på skolan innan den byggdes om. Det var också det här året som Stefan Jakobsson gav fingret i smyg på deras klassfoto. Så när lärarna upptäckte det så tvingades de använda svart penna eller Tippex eller något för att täcka över det. Jag minns att vi skulle ta en spruta för stelkramp i mellanstadiet. Och elever skrämde upp varandra med att vi skulle ta sprutan i armvecket. Och jag blev så nervös inför detta att jag tyckte det kändes som en mardröm. Varför måste det här hända? Men det visade sig att de tog sprutan i axeln. Ironiskt nog kommer jag i framtiden att få ta massa sprutor i armvecket. Så att jag till och med vande mig. Det var lättare än jag trodde. Men jag var tvungen att sitta i Ulla-Britts knä när jag tog sprutan. Jag vet inte om hon var lite orolig för mig. Mitt minne är att ingen annan fick sitta i Ulla-Britts knä. Så det kändes lite generande att hon gick med mig in till skolsystern när det var min tur. Som att jag var ömtåligare eller något. Jag minns även att Emil ljög till mig vid något tillfälle. Och sa att jag hade en senknut på handen här. Och att jag skulle bli tvungen att operera den. Skitsnack för att luras liksom. Så jag minns att någon dag i början på 4:an var lite obehaglig. Några av de äldre killarna var lite hotfulla. Jag minns inte vilka det var just den gången. Men det var bara en dag. Det fortsatte inte. Det jag minns är dock en incident med Jonas Hansson. Fast jag tror det var sedan på vårterminen. Några år tidigare när jag gick på lågstadiet så var han själv på skolgården. Och han ville att jag skulle sparka boll mot han så han kunde öva på att vara målvakt eller något. Eller om han försökte lära mig sparka boll, jag vet inte. Men då var han väldigt vänlig och trevlig. Men nu när han gick i 6:an så var han liksom en av de tuffa killarna. Och när vi hade kottkrig uppe vid träden då utanför skolan på andra sidan vägen. Det fanns inga hus där då. Och alla kastade typ kottar på Jens Larsson. För han var liksom kaxig och sa
kasta på mig typ, jag kan ta det typ eller någonting. Han var liksom provocerande och ville att vi skulle kasta på honom. Men han träffade nästan ingen och så fick han en massa kottar på sig. Jag träffade honom nästan aldrig. Jag kastade inte så många heller. Men av någon anledning så blev han arg för att han fick en massa kottar på sig. Och så sprang han efter mig och liksom siktade in sig på mig. Vi alla sprang åt olika håll. Och jag sprang också. Och så såg jag att han sprang direkt efter mig. Jag tänkte, varför springer han efter mig liksom? Han har mig i sikte liksom. Så det tyckte jag var rätt löjligt och orättvist. Och så Jonas här då och 2 av hans kompisar i sin klass. Minns inte vilka de andra 2 var. Och de bara tog fast mig direkt och liksom bara, ja här har vi honom. Liksom, nu kan du slå honom eller så här. Och jag vet inte, Jens han stod där och så började han snacka någonting om att ja, du kastar kottar på mig typ. Och jag tyckte hela situationen var så löjlig. Och jag var lika arg som jag var rädd. Så jag tänkte, det här är ju löjligt. Men jag bara sa typ, förlåt jag kastar kottar på dig. Jag ska inte göra det igen eller någonting. Och sen bara släppte de mig. Men Så då lärde jag mig att inte vara för naiv där liksom. Eller att folk kan förändras liksom. Eller att han kände väl inte igen mig. Han kommer inte ihåg mig. Jens Larsson började bli lite jobbig vid den här perioden. Han kallade mig bland annat för Nintendo Andreas. Jag förstod aldrig varför han var på just mig med det smeknamnet. De flesta spelade ju Nintendo. Jens var en av de som föredrog Amiga och Sega. En annan grej som hände var att Marcus Tedjesa och några andra ungdomar var uppe på berget bakom vårt hus med yxor. Och de högg ner några träd och jag tror även de försökte ta sig in i Kråkslottet. Jag har inte berättat om Hilmers hus, det övergivna Kråkslottet som stod på berget nära Ödledammet. Vi har lite film på det i bakgrunden men inga bra fotografier i färg. Det kallades ursprungligen för Agdeborg för det såg ut lite som en borg eller ett slott i designen. Vi kallade det mest för Hilmers eftersom han var den sista att bo där. Men jag träffade honom aldrig. Det var i alla fall läskigt att gå dit och jag vågade inte gå in i huset. Men en del andra gjorde det. Så när jag gick upp på berget så träffade jag på dem. Och Tedjesa viftade en kniv framför mig och sa att jag inte fick säga något om detta. Men Per-Anders familj har jag sett dem från det avståndet. Och jag tror det var delvis på grund av det som Hilmers familj rev Agdeborg 94 eller början av 95. Också när 4:an började så började Donsöborna även i scouterna. Men jag hoppade av scouterna nästan med en gång tror jag. Det här var inget jag själv kom ihåg. Men mamma sa att jag kom hem gråtande från scouterna för att jag hade tappat bort min grupp. Jag hade svårt att hänga med och visste inte vad jag skulle vara. Så när jag hittade lite folk så sa de, här ska inte du vara, hitta din grupp typ. Så jag blev till slut ledsen och gick hem. Och sedan gick jag aldrig till scouterna igen. Jag kände nog att jag inte hängde med eller förstod något. Men jag har aldrig varit intresserad av varken nyingarna eller scouterna eller något annat ändå. Det var mina föräldrar som fick mig att gå till att börja med. Och det var vad folk jag kände gjorde. Min lillebror var däremot med i scouterna ända till 7:an. Och gick på läger och grejer. Jag var inte så förtjust i läger. Vilket inte bör komma som en överraskning. Så jag tror det var lika bra att det hände. Jag tyckte egentligen inte om mycket som påtvingades mig. Till exempel så skulle vi skaffa brevvänner på mellanstadiet. Både i Sverige och utomlands. Men jag visste liksom inte vad jag skulle skriva. Och var inte särskilt intresserad av breven jag fick heller. De vi brevväxlade med i Sverige var från Lidhult. Och sedan i 5:an så skulle vi resa till Lidhult för att träffa dem och sova över där. Och det hade jag ingen alls lust med så jag vägrade åka med. Jag var liksom inte bekväm med alla de här sakerna som vuxna och skolan prackade på en. Samma sak med att prya på arbetsplatser. Jag förstår att tanken är att man ska lära sig saker och få erfarenheter. Men jag har inte mycket bra minnen av alla de här sakerna. Det blev snarare ett ökande tryck som gjorde att jag mer och mer ville göra uppror. Samtidigt som jag hade svårt att göra uppror och kunde ha skuldkänslor. Så att jag gick runt och fick ont i magen istället. Sedan har jag själv velat prova saker ibland som också hade kunnat leda till besvär. Till exempel kom idén upp att jag kanske borde lära mig spela ett instrument. Och jag ville prova saxofon, bara för att namnet saxofon lät coolt. Så vi ansökte om saxofonlektioner, men fick inget svar som tur var. De fick väl in för få anmälningar. Men jag hade aldrig orkat med att gå på saxofonlektioner. Jag är så glad att det aldrig blev av. Men han som jag brevväxlade med i Lidhult, Svante, det visade sig att han spelade saxofon. Och jag tror att både jag och Anders Bergman brevväxlade med Svante. För de var nog en mindre klass.
Så några fick brevväxla med 2 personer. Och jag hade inget emot Svante. Det var inte därför jag inte ville åka med. Utan jag var hemsjuk och gillade inte att åka bort. 2 september. Det året var det varmt länge. Just det, jag minns att 91 och 92 hade väldigt långa varma somrar. Sedan hade 93 en asdålig sommar där vi knappt badade. Ska jag inte bada då? Skulle du göra det? Jag kan ju filma hur fint det ser ut. Filma det. Och bara för att ingen ska filma det här löjliga så trycker vi här. Andreas, var är pappa? Jag var definitivt inte på humör för att bada mer den sommaren. Jag ville definitivt inte vara där. Det är lite som när jag var i Norge. Det här upprepar sig liksom. Sedan träffade vi mormor och morfar på hemvägen som var ute med Kerstin och Robert. Så blev vi kvar där en stund, vilket drog ut på det ytterligare. Hur är det? Är det video? Ja, eller kommer jag själv titta? Vi ska gå nu 4. Klockan är redan 5. I mellanstadiet så skrev vi också tankeböcker. Där vi hade några minuter på oss att skriva ner våra tankar 1 eller 2 gånger i veckan. Så jag kommer läsa lite ur den. Andreas C. tankebok. 4 september 1991. Igår var jag med Samuel och David. Vi lekte hos Samuel. Vi lekte med motorcyklar i leran. Det här var utanför hans nya hus efter att de hade flyttat dit. Sedan skulle Samuel gå till träningen. Jag har ingen aning om vilken träning det var. Kanske fotboll eller någonting. Då gick vi till mig och spelade Nintendo. Vi spelade Super Mario Bros 3. Sen gick David hem. Då gick jag upp och ritade. Och sedan har Ulla-Britt skrivit kommentarer. Vad mycket ni hann med igår då ni lekte? Vad är det för spel ni spelade? Det får du berätta för mig vid något tillfälle. Hälsningar Ulla-Britt. Jag väntar mig ett svar på mina frågor. Idag hängde vi upp en stor teckning i skolan. Vi hade ritat ett djur eller en blomma. Jag gjorde en köttätande blomma. Det där spelet kan jag inte förklara så bra. Hej då. Det var ju synd att du inte kan förklara spelet för mig. Kanske jag kan få se det någon gång, Ulla-Britt. Super Mario Bros 3 hade precis kommit ut i Sverige då. Jag minns att Frida och Olof hade USA-versionen redan när de flyttade hit. Men det gick inte att spela på svenska konsoler. Jag minns att jag hade problem att klara Bowser. Och pappa som satt bredvid försökte förklara hur jag nog skulle göra. Så jag lät pappa testa en gång. Och så klarade han slutbossen på första försöket. Pappa brukade fiska hummer på hösten. La ut hummerkupor. Och här äter vi med Therese och Viktor. Den hösten skaffade vi en VHS. Jag minns att Disney-dags precis hade börjat. Med DuckTales. Så det var bland det första vi spelade in. Jag tror att första gången vi såg på Disney-dags var på Fridas kalas. Jag minns att hon skulle ha kalas på samma dag som Per-Anders. Och jag var alltid bjuden på Per-Anders kalas. Så jag sa till Per-Anders att jag ville gå på Fridas kalas. Eftersom det var hennes första kalas här. Och jag ville vara med mina klasskompisar. Jag började måla av mycket från tv-spel och tecknade filmer. Jag frös bilden. Vilket nog bidrog till att videon slets ut efter några år. 23 september. Kan inte hitta på något. Bättre skriva grejer nästa gång, Ulla-Britt. 2 oktober. I förrgår bytte vi platser med bänkarna. Nu sitter jag bredvid Johnny. Jag har ingenting att skriva om. Jag skriver ofta att jag inte kan komma på något. 4 november. Igår var jag med David. Vi lekte med Lego. Vi hade jätteroligt. Idag lekte jag och Anders på rasten. Vi lekte Klantman 1 och 2. 6 november. Jag har ingenting att skriva om. Du har säkert massa att skriva om. Nästa gång du ska skriva, försök då att tänka på något du gjort eller varit med om dagen före eller tidigare. Det behöver inte vara något märkvärdigt. Du kan ju skriva om någon bok du läst, någon fin teckning du gjort eller liknande. Ulla-Britt. Idag ritar jag en teckning i skolan. Jag gör precis det som hon föreslår. Den är inte färdig än. Jag ritade dinosaurier på teckningen.
Nu är det sista timmen, vi slutar 2:00. Så jag har ritat en dinosaurie där. Vilken fin teckning du har gjort, Ulla-Britt. 20 november. Jag kan inte hitta på något. Jag är fortfarande helt övertygad om att du kan skriva något. Idag väntar jag med något, Ulla-Britt. 26 november. Igår lekte jag med Lego. Igår så gjorde vi en kalender i skolan. Jag, Anders och Magnus ritade en teckning med julklappar på. 28 november. Idag ska jag vara med David. Imorgon ska vi ha träslöjd. Jag gör en bil i träslöjden. 4 december. Igår var jag med Samuel. Vi lekte med flygplan. Idag hade vi hängt upp paket på kalendrarna i skolan. I lördags bakade vi pepparkakor. Får inte för ut i Andreas för det blir... Just det, där hade vi ugnen då. December. När jag kommer hem ska jag leka med Lego. Nu har jag inget mer att skriva om. Ja, när jag var i skolan så kom jag ofta på saker som jag ville bygga i Lego. Så gick jag hela tiden och tänkte på det i skolan. 11 december. Idag ska vi baka pepparkakor i skolan. Bakade vi pepparkakor i skolan på den tiden? Dina pepparkakor blev väldigt fina. Hoppas du fick hem dem utan att de gick sönder, Ulla-Britt. 16 december. Idag på rasten lekte jag, Samuel och Anders bananer, runde och chipser. Nu har jag inget mer att skriva om. Du får snart vila från skrivandet. Efter jullovet kan du säkert skriva mycket. God jul och gott nytt år, Ulla-Britt. Där hade vi fått den stora soffan på övervåningen. En klassiker som min mamma gjorde där i allrummet på övervåningen när jag råkade välta hennes kaffekopp var att i ren irritationsreflex kasta resten av kaffet mot mig. Fast jag hann ducka undan så kaffet hamnade på väggen istället. Väggen mot deras rum. Sedan var den fläcken där i flera veckor innan de bytte tapeten. Här öppnade vi paket som låg under granen på julaftonsmorgon. Så vi fick paket på både morgonen och senare på eftermiddagen. Om vi fick en video där så hade vi definitivt skaffat en VHS den hösten. Vi gick ner och firade julafton i Villa Solkullen med familjen Adolfsson. Hur Andreas från mormor och morfar och Sandra från mamma och pappa. Han syns inte längre. Mycket paket jag fick. Titta här! Det var la toppen. Sån har jag önskat mig länge. Jag ser det här ut i tv när de sker hackar. Det var toppen. Det enda jag minns är att jag fick Chip and Dale och Rescue Rangers till Nintendo. Nu ska jag öppna inte där för att ta Joel. Du har inte riktigt samma kläder. Det är alltid från Joel. Titta! Har vi sett den med... Har du målat Joel? Har du målat? Kunde du vilja inläggen Tina? Det var inte dåligt. Tack ska du ha. Den blir jag jätteglad för. Vad tappar du Maria?
Jag sitter med hela famnen på. Nej, du vill inte hänga upp de tallrikarna om inte vill. Men jag tänkte bara 4 så tänkte jag. Det kanske inte sätter väl på nu. Men De är gamla de. Är det sådana filmkameror som sätter tvn sen? Så... Det är ingen videoapparat. Nej. Ja. Det är första klippet på Katrin. Det är 90 minuter på det här banan. Nej, vad menar du så spår över? Nej, för det säger att du köper en sån här ledig film. Kan gå till lite pengar, men det gäller ju att veta vad det är för filmer med. En pilefant balanserade på en liten spindeltråd. Det tyckte de var för intressant. Så de gick och hämtade en annan elefant. 2 elefanter balanserade på en liten spindeltråd.